Välkomna till en ny video hos mig. Idag ska det inte vara en video med bara mig, utan jag har en hemlig liten gäst. För att jag ska idag, med hjälp av era frågor som ni skickade faktiskt i somras, men jag spelade aldrig in videon då, det ni alltid har undrat om killar, men ni vågar inte fråga killar. Men jag har en kille här hemma, så vi frågar honom. Så jag ska ta era frågor och så tar vi reda på vad är de här svaren som vi vill veta, va. Men innan vi börjar videon och innan jag tar in Benjamin, så gå in och prenumerera, klicka på ringklockan, gilla, kommentera och supporta this lady. Okej, Benjamin, let's sit down. Så vi var absolut tvungna att flytta på oss för att både ringlighten och kameran syntes i spegeln och skiter lite grann där. Okej, så nu sätter vi igång. Och Benjamin, hej. Okej, nu kör vi de här frågorna. Och för att han inte ska få tänka för långt, det blir för såhär, liksom kör på känsla bara. Så, bam, kör. Bam, gun. Vad gillar killar i sängen? Hårda tag. Vill killar att man ska tala om vad de känner för dem, känslor och så vidare? Ja, det vill man. Vad vill killar göra på första dejten? Dricka öl. Hur visar ni att ni är svartsjuka? Det gör vi inte. Man blir dryg, man blir dryg. Tycker killar att tjejen ska vänta med att höra av sig efter första dejten och låta killen göra det? Jag tror inte det spelar så stor roll egentligen. Alltså det är väl bra med tjejer som tar lite initiativ också. Så men, om du skulle gå på första dejt med någon, skulle du vilja att man tänka lite så gentlemannamässigt, då är det killen som ska. Men vad skulle du vilja om du gick på dejt med någon? Skulle du tycka att den skulle kunna höra av sig, eller skulle du vilja höra av dig först? Nej, jag hade nog hört av mig. Vad är värst slash jobbigast? Komma för snabbt eller inte få upp den? Inte få upp den. Om en tjej tänker, nu tänker inte jag skriva förrän han skriver först till mig, märks det? Ja, det gör det. Gör det? Ja, lite grann. Tycker ni andra tjejer är snyggare än er flickvän? Svara snabbt! Nej. Alltså tjejer. Helt ärligt, vad hade han kunnat svara? Alltså hade han sagt ja, då hade ju vi gjort slut här och nu. Vad tycker killar om långa tjejer, typ 180 cm? Jag kan tycka att det är vackert. Oh, men det kanske inte är någonting för mig. Eftersom jag är väl medellängd, så jag gillar lite mindre tjejer. Så mickan. Så mickan. Hur ofta kollar du på? Jag tycker det svarar. Ta lite David. Rakat eller buske? Rakat. Är verkligen det naturliga det finaste? Till exempel bröstförstoring, är inte det nice? Jag tycker inte det. Så nej, jag tycker naturligt. Det naturliga är finast. Attraheras ni av andra tjejer som ni kan till exempel se på stan? Ja, det är klart man är. Man kan ju tycka att folk är snygga, det är inga konstigt. Mm. Bryr de sig om röv eller bröst mest? Så jävla ytliga frågor. Mm. Men, jag vet inte. Alltså, det är väldigt individuellt skulle jag tro. Men av ditt gäng, märker du att det är mer vanligt med bröst eller rumpa? Jag tror att det är mer vanligt med rumpa. Fast, som jag sa, väldigt individuellt. Folk är väl inte så kräsna liksom. Nej. Jag kanske bara ska vara lite mer enkel med mina svar och bara säga, ja, men det är rumpa. Ja. Jämför ni er tjej med andra tjejer? Nej. Tänker killa på hur en tjej snippa ser ut, fin eller ful? Nej, jag har aldrig tänkt på det. Är det fult med celluliter? Ja, det är det. Får man skit för det? Kanske hatstorm coming up, I don't know. Det är så här, det är ju naturligt att få celluliter. Ja. Så jag vill inte shama någon, sådär. Jag är ju celluliter, så do you care? Ja, jag menar det. Det är naturligt liksom. Mm. Ja, kör. Shoot. Om man liksom blir lika kär som sig blir, alltså att man inte kan tänka på något annat. Ja. Det är typ så att man blir så kär så man inte kan fokusera på något annat. Typ. Mm. Det är hemskt. Pratar ni killen om tjejers kroppar även fast ni är förhållande? Det beror på vilket samband typ. Det kan väl hända att det dyker upp. Okej. Okay. Vad går först, utseende eller personlighet? Vad som går först? Personlighet. Vad gör en tjej mer attraktiv? Att vara sig själv. Jag tycker det är konstigt när tjejen tar första steget. Nej, det är sexigt. Så det är en bra grej. Sexigt. Eller sexigt, det är attraherande. Nej. Aj! Förlåt. Asvård. Känner ni om man har BH eller inte när man kramas? Aldrig tänkt på. Så nej då. Brukar killar leka svåra? Ja, det gör de. Och varför vet jag faktiskt inte.
Alltså, jag har aldrig gjort det, men jag, det händer väl att folk gör det. Gå upp i vikt och få större bröst och röv, men samtidigt få större mage. Eller smal men inte thick. Oj, det spelar nog ingen roll. Vad är viktigast, ett fint ansikte eller en fin kropp? Fint ansikte. Bryr sig verkligen alla killar om att tjejer ska ha stora rumpor och bröst? Nej, det gör man faktiskt inte. Bryr sig killen om utseendet nere på en tjej? Alltså jag gillar nu, det är alltså, eller utseendet, vad menas? Alltså fittan, hur det ser ut. Det är så jävla grov. Skitgrov. Nej, jag bryr mig inte hur fittan ser ut. Men jag tänker om den är rakad eller om det är buskig. Alltså fittan ser ut? Ja, men de menar inte rakad eller buskig. Man vill inte att det ska vara en jävla buske. Liksom. Nej, men de menar väl om de är osäkra på liksom hur själva the pussy. Och ni bryr er om utseendet där nere. Nej, det gör man inte. Så so don't you worry, lads. Man ska liksom embracea sitt utseende nere. Alltså, hur, alltså, kan, alltså är det så stor skillnad då? Det är väl liksom som alla utseenden. Alla ser olika ut. Det är som snoppar. Vissa är ju så, vissa är så, vissa är så, vissa är så. Ingenting kan jag tänka på. Det är väl, de bryr sig väl lika mycket om fitnas utseende som typ vi bryr oss om snoppar. Nej, för killar är ju mer olika än vad tjejer måste ha, eller? Så ni bryr er mindre? Ja, jag tror det. Mm. Varför dissar ni snaps? Ingen aning, jag aldrig... De ghostar dig, gumman. Men du, det beror på, om man skriver till en kille och den killen inte svarar, då är han obviously inte intresserad. Nej, jag tror det är ganska enkelt. Vill han ha det, alltså då märker man det. Alltså som när han vill ha det. Då svarar man. Svarar man. Okej, men jag tror vi har gått igenom alla frågor. Ge han ingen hatstorm nu. Jag bad honom svara ärligt. De är bara haters. Ja. Men jag tror det gjorde det rätt bra. Men man vill inte höra någon jävla fint svar. Man vill ju veta på riktigt. Samtidigt som att du är ju inte dum i huvudet heller. Alla ni där ute är jättefina. Kom då. Ska vi göra en sån här boom. Boom. Alltså. Vi skulle ju köra den där. Vilken? Den som är här. Så, så. Så, så. Så. Vad heter det? Ska göra. Upp ner. Så. Okej, men ja, bäst ska åka in och ha föreläsning. Och jag ska redigera den här och sådär. Men glöm inte att prenumerera. Vad ska vi göra? Prenumerera. Link in the description. Följ mig på Instagram här. Och följ Benjamin på Instagram här. Du är privat. Han kommer inte acceptera. Psych. Jag vill ha så lite följare som möjligt på Instagram. Så glöm inte att gå in och prenumerera. Trycka på ringklockan. Gilla, kommentera. Och bry dig inte om vad killar tycker. För att hans åsikt doesn't matter. Bara min. Nej, skoja. Det var det. Älskar er. Ses snart. Bye.